Hej! Hej, hej! Välkommen till våran husvagn! Jag har haft den här husvagnen i ett år nu. Ett år. Och jag har ärvt den av mina föräldrar. Jag föddes i den här husvagnen. Ja, det gjorde han. Men, kom jag med i bilden. Sen kom ju hon med i bilden. Och då blev det ju våran husvagn och det har ju varit vårt lilla... I alla fall så hade vi ett kriterium när vi började för ett år sedan göra om den här husvagnen. Det var att det inte skulle se ut som en husvagn helt enkelt, utan mer som... Ja, så jag tänker att min ett idé... Ett hem ska det se ut som. Som en etta. Ja, vi har ju gjort om allting här kan man säga. Allt som går att bytas ut, det har vi bytt ut. Mm. Och mer därtill faktiskt. Vi har slipat luckor. Slipat luckor har vi gjort. Ja, här är ju kylskåpet. Det är jättefint det. Det är nytt. Det sugproppsmekanismen, den är ju helt nyinstallerad här. Den är, så den sitter ju riktigt... Jag tror att det är fel håll. Så du menar att på den här sidan här har vi, du kan ju berätta, det är din, jag vet inte. Just nu är det ju lågsäsong så att vi, det är mest min latte som finns. Jag blev lite sugen på. Och här har vi ju varit ett fönster förut och det är ju fortfarande så. Hade ju egentligen velat kakla igen med fejkkakel här. Men det kändes fejk. Så att... vi har valt att behålla det original. Så. Mm. Sen är ju inte jag så händig heller. Nej. Så att, det är jag som ska göra det mesta. Det är väl jag. Det är jag som har gjort det mesta här också.